Jag heter Mikael Juntonen. Jag jobbar som golvhantverkare åt Ekenhuset. Har jobbat i 23 år med det. Och jag renoverar, lagar, slipar, lägger trägolv. Hur är det att jobba som en golvhantverkare? Hårt, stressigt, tungt, men roligt. Varför valde du att jobba som golvhantverkare? Jag valde aldrig, men jag gled in på banan och fortsatte på banan för att det var kreativt och utvecklande. Vad för verktyg och material använder du för att fixa golv? Allt från sågar till hammare, till slippapper, slipmaskiner, fejnar, sänksågar, allt. Vad för utbildning behöver man för att bli en golvhantverkare? Egentligen ingen utbildning mer än en golvläggarutbildning. Men själva slipningen och reparationerna finns ingen utbildning till, utan det får man gå som lärling. Och man kan gå lärlingsboken om man vill. Och egentligen finns det ingen specifik lärlingsbok för golvslipare. Men man får gå som lärling i några år och lära sig jobbet från grunden. Hur mycket tjänar man som en golvhantverkare? Det är olika. Det beror på vilken löneart man har. Kvadratlön, eller om du har timbaserad lön eller om du har månadslön. Allt från 20 000 till 28 000 netto. Är det jobbigt att vara en golvhantverkare? Oerhört jobbigt. Det sliter på kroppen, knäna, ryggen, axlar. Och det medför vibrationsskador i händerna, så som jag har. Och det medför väldigt mycket skador. Hur länge jobbar man varje dag med att fixa golvet? Som anställd 8 timmar om dagen. Och som egenföretagare timme efter timme upp till... Min längsta arbetstid har varit 73 timmar. Och normalt sett som egenföretagare jobbar 12 timmar om dagen. Som genomsnitt. Hur tunga är maskinerna som du använder för att fixa golvet? Lättaste väger med ett par kilo. Upp till 7-8 kilo, medan de tyngsta ligger på 85 kilo och 70 kilo. Om man skulle köpa dessa maskiner, hur mycket skulle det kosta det totalt? Ja, nya maskiner, ny maskinpark kostar runda släng 140-150 000. Sen ska du ha en bil, skåpbil till det också. Du kan inte frakta dem på tunnelbanan eller bussen. Så då måste du ha en skåpbil, så att med bil och ny bil, nya maskiner, runt 200 000 måste du ha. Så det är sammanlagt 200 kilo i alla maskiner om du samlar ihop hela parken. 200 kilo. Hur många maskiner brukar du använda under en vanlig arbetsdag? Allihopa. Det är upp och ner, lafta upp och ner 200 kilo. Så det är upp på morgonen och ner på eftermiddagen. Hur många maskiner behöver man bära upp och sköta? Hur många är det? Ja, 5, 6, 7 stycken maskiner är det ungefär. Ja, men då vill jag tacka dig för att du tog din tid här. Tack själv.